Ja, då ska vi betygsätta maträtt, tänkte jag. Så att vi kör igång. Så då har vi skapat en morot och lite sås och ärtor. Vi kan ta en bit köttbullar också. Ärtorna är goda, såsen är god, mos är god. Köpen är god. Så från 0 till 10 så får han faktiskt en 8 av 10. Rekommenderar om ni gillar det. Så yes. Men det här var allt med min video. Glöm inte att like och kommentera, prenumerera så ses vi i nästa video. Tjo, tjo.